Vi ska läsa den här uppgiften 4020 med hjälp av TOT2an. Och då trycker man på Y, skriver in sin funktion här och där är x:et. Det ska vara uppåt 2 och det ska vara minus 2x. Så. Sen är det bara att trycka på, jag tryckte Y först där, skriver in. Så trycker jag graf, då får jag funktionen uppritad. Och här misstänker man ju då att det är maximum för x är lika med 1 och minsta värdet blir minus 1, där, minimum. Men det kan man kolla lite extra noga med calculation där. Man trycker gult först och sen den. Och sen så väljer man minimum här, nummer 3. Left bound, då ställer man sig till vänster om där man tror att svaret är så att säga här. Står den ju bra där. Annars så flyttar man med de här vänster-högerpilarna. Trycker enter. Och sen tar man right bound, det betyder höger gräns. Ställer man sig på den sidan så. Trycker enter. Och sen så ska man tydligen gissa här med, och då får man ställa sig. Flytta man sig och gissa på att det är där då. Och då ser man att det är ett minimum. Det ser lite konstigt ut här, men det x ska vara 1. Jag vet inte riktigt, min räknare kan inte räkna riktigt. Så x är 1 och y är minus 1. Det är minimipunkten.